But especially, you know, winning matches like this gives you a lot of confidence, because it proves to me that, you know, if I can keep fighting for every point and do the right stuff, that I can win from all kinds of situations, and that that's a good thing to have behind. Smart tennis though from Handicova, hammering that forehand side, which is weakness. Utan stjärnorna, vad skulle det bli av oss då? Utan något som lyser i skyn, vad skulle jag då vila på? Utan stjärnorna, säg vad vi skulle klara då? Utan något som lyser upp på väg, vem skulle vi då lita på? För vi får inte glömma att alla stjärnorna är liv, liv som vi, fast de lever i en annan värld än vår. Yeah, it was a great match. It was really proud the way I was fighting until the end, and I always have a great feeling about this tournament, so it's definitely great to be in the semifinals, and I'm looking forward to next match. Just such a great change of direction, just makes it look so solid. Utan stjärnorna, vad skulle våra hjärtan tro? Utan det som hjälper oss att se, hur skulle då vår kärlek ro? Utan stjärnorna, skulle du då kunna älska mig? Skulle du då känna dig trygg av att jag är nära dig? För vi får inte glömma att varje stjärna är ett liv, liv som vi, fast de lever i en annan värld, en värld av kärlek där du och jag kan finna ro, aldrig sluta tro på den värld vi lever. Honestly, I really forgot about that one already, and you know, my mind is all full concentrated on today's match.